Nu håller vi på att lägga däcket på andungen. Det är ett pine-däck. Det finns olika typer av däck som vi brukar lägga. Du har det traditionella däcket som man kan se här nere. Det här är en A22. Det har ett pine-däck som följer skarndäcket. Och på den här R12 så har vi också ett konat däck. Det är ett massivt konat däck. Det är 32 mm med hakar. Så här, väldigt traditionellt, typiskt plym. Man kan också lägga lite att man utgår ifrån mittlinjen på båten, att man lägger raka ribb. Och man kan även ha tandad mittfisk som man kallar det. Det är lite mer skuter och västkustbåtar som har tandade mittfiskar. På båten vi har här så har vi ett massivt konat pine-däck också. Det här båten är från 1920. Det här pine-däcket är skillnad från R12 och andungen har en mittfisk. Det här är en så kallad haka man lägger på däcket för att göra en fin avslutning. Det är för att det ska vara lite mindre skört när spetsarna kommer ut här, och för att kunna möta sen spetsarna så gör man haken som kommer där. Och det här behöver man inte göra hela vägen, utan man brukar vanligtvis sluta när rundningen blir så pass kort och inte spetsen skulle bli för skör och kunna fläka upp och slå det mellan tårna när de här byggdes. Det här är en R12 byggd 1930 på Plyms. Den här är också ett konat pine-däck. Det är av spillmaterialet, eller det som var för lite för att använda, som vi lägger andungens däck med. Men det här är gjort efter samma principer. Men här har vi samma sak här, att vi har de här hakarna. Illusionen som blir med konat däck är att väldigt få ser att det ens är konat. Men om man skulle se mallen eller utritningen för det här så kan man se att däcket på, säg den här punkten som är här, har en specifik bredd på ett angivet mått. Här framme så har alla ribbor precis på den punkten ett annat mått. Det här är någonting som är uträknat antingen för hand eller för dator. Avvikelserna får ungefär vara 0,2 mm per ribba för att det ska gå ihop i slutet. För allting måste matematiskt stämma överens när man kommer in till centrum där båda ribborna ska mötas. Det här har vi då andungens konade däck som håller på att växa fram. Det är sammanlagt 40 ribbor allt över. När vi började rita ut det här däcket så måste man ha någonstans att utgå ifrån. Den här ribban, den är så kallad en masterribba. Det är den längsta ribban. Och den kurvan och träffpunkterna på mallsträcken som vi har här är det som bestämmer vart träffpunkten blir ute och vart skarndäcket börjar. De här ribborna är helt oskarvade, så att det finns inte en skarv i däcket eller i skrovet. Det är ganska trevligt att kunna lägga så. Här ser man pålimmade nåtet. Så man lägger den sen så. Och senare skivar man upp det så att det blir intrycket av ett traditionellt vanligt däck. Fördelen med de här svarta nåten är att du kan bestämma nåtens bredd.
när du har ett sikanås så är det rekommenderat att ha minst 5 mm. Det på de här båtarna tycker vi ser lite grovt ut. Så att här har vi gått ner till ett bredd på 2,3 mm. Har vi ansett en väldigt fin och härlig linje. Ingen som tänker på att de här är så smala när man lägger ut dem. Ribborna, när vi lägger dem, ser ut så här. Så att vi monterar dem med det färdiga nåten som är infärgad valkromat som är epoxybehandlade här. Så när vi lägger dem så behöver vi inte gå och nåta efter. De här ribborna som jag lägger nu har ju sin placering efter samma mallar som vi ser på ritningen här som man går efter genom hela projektet. Så, då har vi markering på ribborna där. Då vet jag att den ska ligga precis inom toleransen där. Man kan skjuta den lite framåt, lite bakåt beroende på hur man vill förändra kurvan. Förskjuter man den här fel, då kommer kurvan förändras så pass mycket att det blir en wobblighet i däcket. Så man måste vara väldigt noga när man lägger ner alla de här 40 små ribborna så att de inte kommer fel. Det man gör, man kan ungefär montera 5 stycken åt gången när man monterar. 4 till 5. Så att det jag har gjort är att jag har lagt de här först. Raka. Med olika monteringsklossar. Och sen så har jag spikat ner de här plywooden i balkarna. Trycker dit, sätter en kil. För att kunna klämma. Och det här gör jag för att innan jag monterar så måste jag korrigera linjerna om jag behöver anpassa ribborna. Så att de möter upp bra i mitten. Om det är kurvor jag inte är nöjda med. Ja. Det här är vad vi brukar kalla en papegojnäbb. Det är ett ganska smart sätt när man monterar sådana här ribb. I den här så skruvar du fast den i balken som är under plywooden. Du har en kil som trycker ihop ribborna här. Och då har den här gapet. Så när man trycker in kiler får den jämn spänning från första ribban till sista. Det är en. Sen får man också använda lite det som behövs för de olika. Blytyngder kan vi lägga på för att trycka ner dem. Tving där man kommer åt. Och här i ytterkanten skandiket är så sätter vi små nubb för att de ska hållas på rätt plats. I Kungsviken låg varven tätt under träbåtsepoken fram till slutet av 1960-talet. Gösta Dahlborg, som jobbat tillsammans med sin far Einar Karlsson och senare drivit mekanisk verkstad i Kungsviken, berättar om hur det såg ut på den tiden. Jag har byggt båtar som jag vet på 20 ställen i Kungsviken med runt lite i kransen här. Ja, det var det jag hört till om min far och Einar Karlssons varv. Vi byggde fiskebåtar sista åren. Det upphörde 61 kan vi säga. Då byggde vi 82 fotsbåtar, trätrålare. Det låg ett varv där det lilla röda huset höger om det vita det, Trångkoket heter det.
Det låg ett var Leonard på Trångkoket. Han byggde där. Små vässingar. Harry Hallberg hör till där. Det är ju rivet till vänster om den lilla sjöboden där. Och det är bort ett magasin, mastverkan som vi säger nu, det var John Josefsson. Sigurd Martinsson bakom det. Bröderna Andersson byggde där. Gunnar Henry, Tore Larsson och Ante där uppe. De första 12 svenska andungarna beställdes av bröderna Seldén under 1950-talet och byggdes i Kungsviken på Orust av far och son Tore och Ante Larsson. Tore och Ante byggde även en serie om 11 båtar i egen regi under 1990-talet. Tore och Ante, de hade ju en besvärlig väg att ta ner dem. För brankarna. De sjösätter ju här hos Gösta Johansson på hans slip. Och före kranbilarnas tid. Jag var med när de lastade en båt på en sån lastbil. För de hade grävt ner golvet så lastbilen skulle komma nästan i höjd med golvet, flaket. Och hade vi rör under ställen som man fick rulla på. Va? Och så var det några talgar som avvar, men då hade vi rörtänger och drog på de här rörerna och skiftade tag och då rullade in upp båten på de här rörerna upp på flaket. Det gick fint. När de skulle lacka någonting båten så slutade de ju jobba, de städade och så slutade de att jobba vid 10-tiden och vattnade då va? Inne. Så vackert så att det blev fuktigt. Och sen gick de hem och sen på eftermiddagen eller kvällen och natten var Ante nere i bara kalsongerna och lacka. Nej, men det säger lite grann över noggrannheten och systemet i det. Och alla skruvar till exempel, de drog in skruv till exempel i en rangordslist, även om det var innan proppades för, så satt ju alltid skruvspåret längs med hela tiden. Så att det var en väldigt pedantisk noggrannhet i allting de gjorde. Och innan de köpte en elektrisk slipmaskin, innan Ante fick Tore till köpa en elektrisk slipmaskin. Det satt långt inne. Det skulle slipas för hand. Tore Larssons båtbyggeri är välkänt för sina kravellbyggda kostrar av mycket hög kvalitet. Men det byggde även andra typer av segelbåtar. Det fortsatte att bygga nytt långt efter att träbåtstiden klingat av. Ante Larsson ägde och seglade en av de egenbyggda kostrarna, en K32, något som var ovanligt bland båtbyggare på den här tiden. Nej, det var nästan inte någon båtbyggare som hade egen båt. Ica möjligen. Så de kunde fiska kram, men nästan inte. Gösta Johansson här byggde sig ju snipa som man kunde ha ett par år sedan såldes den. Och jag vet Johannes Olsson. Han byggde en båt. En passbåt och det var inte mer än den var i sjön någon sommar eller kanske någon mer. Så blir den såld va. För att dryga ut inkomsterna kombinerade många av öns båtbyggare sin verksamhet med små hushållsjordbruk och några kor. Ibland kom virke till båtarna från den egna skogen. Nej, det var väldigt vanligt kan jag säga. Det nästan de flesta på Orust så har det ju kommit upp på det viset att gårdarna är uppdelade och var för små för att leva på med en stor familj. Va? Så att de byggde båtar på logen. Väldigt många. Va? Och det är så det började här också. Att de stod på logen och byggde båt på vintern. Jo, men han hade väl ett par stycken kor.
För han hade ju åkrarna och marken där och det är klart det var ju för att hålla det öppet. För egentligen hade han väl inte tid med kon för att jag tror inte det var så lönsamt. Mer än mjölken. Om det var en och annan kalv också, jag vet inte. Men han hade kor, det vet jag. Det är ju väldigt tillfredsställande att lägga koniska däck i slutet. För det, man blir lika förvånad varje gång när man märker hur lurad man blir av den här solfjäderformen. Så när man tittar på det här däcket framifrån då ser det ut som att däcket är ett helt vanligt jämnbrett ribbdäck. Inget speciellt med det. Och man vet inte vad man tittar på. Det är inte förrän man går hit bak och tittar framåt som man märker att det är någonting med det här däcket. Och hela illusionen av den här koniska ribborna gör att båten ser mycket smalare och smäckrare ut. Väldigt, väldigt trevligt. Även om det är ett ganska tidskrävande jobb att lägga sådana här däck så är det alltid lika kul när det är klart. När man får till alla linjer. Då kan man vara ganska nöjd. Men det tar ett bra tag och väldigt mycket tålamod för att lägga det. Så, nu har vi lagt färdigt det konade däcket. Vi avslutade med att lägga de sista 4 ribborna ihop här. Och då måste man vara noga att det här mittennåtet som är det sista, det ska följa rakt genom hela båten, det som kallas centrumlinjen. Och gå ut rakt ut i spetsarna här. Så att hela den här solfjäderformen med de koniska ribborna arbetar inåt eller utåt, hur man väljer att se det, för att möta det här raka mittensträcket. Det är det som gör det koniska däcket. Alla hela måttkedjan ska gå in till centrumlinjen. Så efter vi hade lagt det så var det att tura ut det här skandäcket. Ett skandäck, för att det inte ska se för klumpigt ut, väljer man inte att göra jämnbrett, utan man väljer att göra det brett midskepps, bredare midskepps. Och sen att det smalar av sakta i en snygg kurva för att bli som smalast längst fram. Det här för att båten ska få ett mycket lättare intryck. Efter att skandäcket var monterat så har utsidan turats en gång till. Man turar från här uppe och ner för att få med hela formen och få med en snygg linje här. Och sen har vi fräst ur här där plywooden sticker fram. Plywooden är det som ligger under ett pinedäck, eller det här pinedäcket. Och när vi valt att frästa ut det är för att när vi monterar sudlisten, det vill säga den här listen som ska täcka, så vill vi inte att plywooden ska sticka ut hela vägen ut med risk för att det kan suga in fukt. Det här kan man också se på väldigt många båtar, att när plywooden sticker ut hela vägen ut kan det vara risk för fuktinträngning och delaminering. Och då är det här ett ganska enkelt sätt att få en bra, stark, tät fog innanför den här listen som bara sätts dit sådär. Den här listorna sen gör man, och de är inte, många tror att de är halvrunda, det är de inte, de är så kallade droppformade. Så det är en större rund ovantill än nedantill, vilket gör att man kan säga att det blir lite päronformat. Också det för att det inte ska bli för klumpigt intryck. Gör man en halvrund list och inte följer det så kallade formspråket, marina formspråket, gör att de här ytterlistorna ser ut att lyfta i ändskeppen. Så det gäller att liksom tänka på alla de här små detaljerna, vilka linjer, vilka former följer med båten. Nu när sargen är monterad så har vi som sagt de här stående hörnen här. De är gjorda av ett massivt ämne som ser ut så här. Som man tar fram med hjälp av en såg för att få fram radien. Och sedan passar de neråt. Och de här stolparna är överfalsade. Det vill säga att nedanför den här linjen som man ser så är det en klack som gör att den står några millimeter uppe på däcket. Det här gör att hela konstruktionen blir mycket starkare. Du har liksom en limfog som ser ut som ett L. Vi har sett på många äldre båtar och lite nyare båtar att det här är annars ett vanligt ställe där det blir läckage. Vanligt är ju att man bara lägger en planka dikt an och så ska det hålla tätt. Nu med den här överfalsningen så blir det tätare och det blir starkare. Och ja, en fin liten fog. Efter att de där är inpassade så passar vi till sargerna. De ska passas ner.
Och sen fräser man in de här små fjädrarna som är här. Så att då i genomskärning ser det ut så här. De här fjädrarna är för att när det drar isär så ska det hålla ihop. Det här är något typ som en lös tapp kan man säga. Och sen limmar dit dem. Och när allting är monterat och härdat så slipar man ut i den formen som man tycker är trevlig. Ja, men efter man har monterat sargen så börjar vi då ria ut. När vi riar ut det här så tar man ett bestämt mått här bak, ett bestämt mått där fram. De måtten bestäms lite efter vad regeln säger. Det finns ett bestämt minimum maximum mått för sarg fram och bak. Och i det här så vi får en snygg linje. Så då riar vi ut, spänner upp en trälist som man puttar och petar på och turar och tittar hur det blir. Sen hyvlar man till och sen så får man gå med ögat och en sån här liten fin långkloss. Och dra över hela. Utanpå och ovanpå den här sargen sen så kommer det hamna en täcklist som man kommer lägga uppe på så här. Som sen ska formas till i ovankant. Ja, här har vi dödträpaketet i Rocco som Mats har fräst i roboten. Färdigborrat, nu står upp och ner då. Så kölen hamnar här uppe. Och botten, där. Färdigborrat, kölbultarna, provpassat på kölen. Uppassat mot båten. Så när båten kommer ifrån loftet ska det förhoppningsvis passa ihop alldeles perfekt där. Vi har valt att göra stävarna och dödträt i Rocco för att det är rödtåligt, formstabilt. Går bra att limma i. Trevligt material. Ja, här har vi andungens köl då. Järnköl, gjuten på Eskilstuna. Väger väl, om jag inte minns fel, ungefär 250 kilo. Kommer inte ihåg, den är exakt. Det är som den ska, i alla fall. Järnkölen har gängad rakt ner i järnet istället för att ha som blykölar ofta blyficka. Och mutter här nere. Så då här är kölbultarna gängade rakt ner. Istället, så här. Så här. Ska jag gänga ner 50 mm ner. Sen här uppe sitter ett träpaket i Rocco som ligger här borta som är färdigt. Och sen kommer båten uppe. Och sen kommer muttern överst. Så det är 4 stycken bultar och det är det som kölen hänger i. Det är ju mycket så här när man passar de här listerna att man kan inte spänna upp dem på båten hela tiden. Man får liksom hitta sätt att lägga dem. Det brukar tvinga vara en ganska bra hjälp.
Sen är det ju alltid, nu är vi ju 3 stycken som jobbar på olika sätt på båten för att vi ska framåt lite. Och då, det är inte så stor båt. Och vi måste vara på alla ställen samtidigt. Så att vi får turas om, jag, Alexander och Niklas här. Som håller på och mäter ut alla riggbeslag. Vem som gör vad. Och var man ska få plats någonstans.